Ja, välkomna. Vi spelar Eon 3 och jag har med mig spelarna Jan, Nils och Arvid. Och vi ska ta vid ett äventyr som heter Gyllene gåsen. Och där vi slutade senast var att Urist hade precis tagit sig hem och överlevt de här försöken på sitt liv, så att säga. Och Leon hade tryckt lagt sig i baracken och Decius har avslutat sina uppgifter för kvällen och stängt ner köket och bet sig till sitt rum. Och på det här rummet då så har du hittat ett brev som du har läst, och vi tar vid i det här brevet. Och vad väljer du att göra då? När jag hade läst brevet? Ja. Då, ja men det, jag valde nog att sova först om det var kväll. Ja, precis. Och morgon därpå så planerar jag att så fort jag kan, alltså om restaurang kan, eller värdshus kan sköta sig själv ett stund, så går jag till barackerna, straxbarackerna, för att leta upp Leon. Ja, du kan ju köra lite med Semus och säga till honom att nu får du hålla ställningen här. Jag behöver absolut. Klart han får ta allting. Ja. Det var annars. Ja. Han är så glad så han kan gott få göra lite till. Han behöver arbeta. Ja, verkligen. Ja, och Leon. Yep. Du har också vaknat upp av att solen smeker dig över kinden lite lätt. Tagit en sväng till smeden. Ja, du har besökt smeden och införskaffat dig lite nya vapen som jag förstått. Yep. Lysande. Och Arvid, vad gör du? Du vaknar ganska tidigt av att fem hungriga barn springer ner för trappen och börjar föra ett väldigt liv. Ja, jag intar frukost tillsammans med familjen och därefter så har jag för avsikt att, börja ge mig på de här arbetsuppgifterna som vi nu har. Då ska vi se här. Jag behöver ta reda på... Var var vi? Det var två saker. Dels så var det... Förresten, är min volym lite låg? Det ser ut som det. Din volym? Ja. Nej, den är helt okej. Jag kan höra det bra. Kör på. Bra. Då ska vi se här. Du har ju arbetet åt Leon och sen har du ju åt han Tesius som blir mördad. Så det är de två arbetena just du har. Då ska vi se här. Angående Tesius så var det kvar att så var det konfrontera denna snubben som hade, som förmodligen hade skinnat honom. Vad var det han hette? Lega. Lega, ja. Konfrontera Lega samt vänta lite, telefonsamtal. Så då klickar vi bort. Det får vi ta hand om senare. Lega samt Leons fall. Det var att förbereda lite bevis och en ihopskrivning så att vi kunde få honom. Just det, vi skulle ge oss på att köra den stora rättsliga processen. Ja, men det... Ja. Så då får jag helt enkelt bestämma mig. Ska jag ge mig på att förbereda den rättsliga processen eller ska jag leta upp... Eller ska jag leta upp Lega? Jag får bara sticka in och säga det att din karaktär kanske inte fokuserar så mycket på min process just nu med tanke på att den andra processen försöker döda dig. Ja. Det är riktigt. Vad ska du tänka på det? Tänker jag lite sådär säga att ska jag springa iväg själv och konfrontera Lega? Det får jag väl nästan göra, för det har ju inga, det har ju inga direkta förbindelser till er. Nej, precis. För att Leon var ganska så pigg på att springa efter mig när jag gjorde de grejerna, så... Ja, så vitt ni vet så kan ju hans liv även vara i fara eftersom att han nu kanske har läst de här dokumenten. Det vet ju inte den här herren som försökte mörda er. Jo, hans liv kan ju vara utsatt, nu kan ju vara i risk genom association. Precis. Men... Jag får nog dra och konfrontera Lega. För det första så får jag kolla att alla de här dokumenten är kvar.
Vakten informerade om att han hade jagat bort någon mörklädd herre på nattkvisten här som hade försökt närma sig ditt hus, men han fick tyvärr inte tag i honom, utan han var väldigt elegant och smidig och rörde sig kvickt därifrån. I see. Men alltså, dokumenten är intakta. Ja, han har jagat bort den här mannen. Han kom aldrig in i huset, utan han har jagat bort den här mannen. Vill du kolla din hemliga gömma också, eller? Nej, det tror jag inte behövs. Den är ju hemlig. Ja. Den är ju hemlig. Ja. Ja, absolut. Ja, men vad bra. Men så att säga, originalen som jag antar, originalen behöver ligga i arbetsrummet. Ja, originalen ligger undanlagda i arbetsrummet och allting ser normalt ut i huset. Nej, men då vill jag, då vill vi se här, vad behöver vi ha med oss om vi ska konfrontera Lega? Det räcker egentligen med dokumenten. Ja. Absolut. Medan du håller på att förbereda dig för att bege dig mot Lega, så tar vi vid Leon här. Vad gör du för stunden nu när du har gjort det klart och så för dagen? Ja, du. Jag går in till vaktkaptenen och frågar ifall han har hört någonting nytt. Något nytt om vad då, tänker du? Generellt eller om ja, jag frågar mannen... bara. Jag frågar bara om allmänna rykten ungefär. Ja, det är någon vilsen man som har försökt breacha stadsmuren till Daval, som har det gick inte så bra för honom när han i desperation försökte ta sig in. Så det är väl det största som har hänt som rör honom. Att de fick slå ihjäl någon tokstånde som försökte ta sig in i Daval efter stängning. Ja. Jag typ suckar / småskrattar lite och typ ungefär dumbommar. Ja. Och Decius, du har ju vandrat utifrån köket och bet dig mot barackerna, så att säga. Gör du något speciellt på vägen eller går du bestämt mot barackerna? Ja, det är väl mest att Decius ser till att hålla ögon och öron öppna om det är några som pratar om mordet på Theseus. Alltså om det har spritt sig, om folk är oroliga eller så. Jag har inte varit så långt ifrån det området som det har liksom. Det verkar inte vara några som har hört talas om den. Nej, alltså du hör ju lite tissel och tassel om att folk har dött. Men du kan inte höra något speciellt att den här stackars Theseus som blev mördad i de fyra områdena. Du kan inte höra något sånt, men om du vill så slå ett slag mot hör och ge mig effekten. Ja, normalsvårt. Ja, normalsvårt. Perfekt. och effekt, nice. Alltså om du ville, effekt 11. Ja. Du råkar faktiskt höra någonting från två stadsvakter som står och pratar om att det är någon väldigt smidig man som rör sig i områden och försökt mörda en av läkarna, fältläkarna på barackerna då. Som, det är lite tumult där, som att han har jobbat där ganska länge nu och alla vakter som jobbat med honom pratar lite om honom, för han är lite konstig och sådär, du vet. Han har sin röda kappa som är ganska sunkig och sådär, så han är lite känd så. Men kappan håller jag fin. Ja, du håller kappan fin också. Okej, ursäkta. Alltså det är någon fältläkare som har försökt, alltså någon har försökt mörda honom. Okej. Okay. Men de här vakterna då, jag går fram till dem direkt. Ja. Ursäkta mig, vakter av Daval. Ja. Jag råkade när jag gick förbi här på min morgonpromenad höra att ni talade om att någon har försökt mörda en av era fältläkare, stämmer det? Röd kappa? Ja. Råkar hans namn var Leon? Ja. Vilken annan fältläkare med röd kappa som är lite sunkig skulle vi annars prata om?
Jag brukar inte vara på barackerna, så tyvärr, jag vet inte om ett fältläggarskråk kanske alla har röda kappor. Det kan jag informera om att de inte har. Nej. Och så liksom fortsätter de prata med varandra som att de inte är intresserade av att prata med dig mer. Mm. Så där att de verkar upptagna och bara, ja men Jag bara rycker på axlarna, jag nöjer mig med det och sen, eller Lestius nöjer sig med det och sen går han vidare till kasernen eller barackerna då, om jag vet var de ligger. Ja, du vet vart de ligger. Du har besökt Leon där förut antagligen. Eller vet vart han jobbar i alla fall. Så, ja, är du kvar Leon i området där? Så, eller har du bett ut på andra äventyr? Nej, jag sitter och snackar med vakterna som är liksom off-duty, som är liksom inte i skift just nu, bara pratar rykten och ser plocka upp så mycket som möjligt. Du har hört lite rykten om att Spindelns gille har varit otroligt aktiva på sista tiden, att det har varit väldigt mycket stölder i de halvfina kvarteren så att säga. Det är tydligen något värdshus som har blivit av med 6 tunnor med det finaste mjödet. Lärarlättar så att säga. Och det är ganska mycket så det är väl det de pratar mest om, för att de gillar att gå dit. Och de ska minsann försöka sätta dit de här tjuvarna som förstör deras efterskiftsunderhållning så att säga. Ja. Så det är väl de ryktena du hör som de pratar mest om. Annars verkar det vara ganska lugnt. De pratar lite om den här tokstollen. Det är tydligen en av de här vakterna som sitter där som fick dräpa honom. Så han är lite mallig så här. Berättar om hur han hugg ner honom med svärdet när han vägrade bege sig. Men annars är det väl inte så mycket som har hänt så. Men Urist, du har samlat ihop dina papper. Jag tänkte bara säga en sista sak. Jag ska kolla ifall det finns något jobb att göra också. För jag antar att någon kommer komma och söka upp mig av de andra. Så ifall det finns något jobb för mig. Men det kan vi ju ta liksom bara som mellanhändelse. Så kan vi fortsätta. Det är faktiskt en vakt som har fått ett finger krossat av någonting. Han vet inte riktigt hur det gick till, säger han. Men det gjorde ont som fan. Och han är ganska full fortfarande. Ja. Ja. Men annars så är det ganska stilla. Det är ju inga direkt stridigheter här omkring nu, utan det är mest sån här enklare uppgifter som kanske är lite under din värdighet. Men eftersom du behöver pengar så jag tar allt jag kan. Speciellt snabba saker, så jag tror jag ska hinna med dem innan jag blir avbruten. Precis. Så. Men du ser till den här vakten då som har fått ett finger krossat och Leon. Eller nej, Urist, du beger dig ut på gatorna antar jag när du har samlat ihop dina bevis och allting. Eller? Tar du med dig vakten till Lega eller låter du honom vara hemma vid? Vad gör du för bedömning där tror du? Är det ditt liv som är mest hotat eller tror du att din familj behöver? Ja du. Jag säger låg heder och så tar jag med mig vakten. Ja. Du tar med dig vakten och det känns ganska tryggt att du har med dig honom. Du ser, när du kliver ut genom dörren så ser du fortfarande vart skäktan satt så att säga. Och det är kanske lite obehagligt. Jag vet inte hur du reagerar på det, men det är ett ganska stort jack av den här skäktan som satte sig i karmen på dörren. Mm. Right. Och du, Decius, du kommer ner till de här områdena och du kanske frågar dig runt lite, eller hur försöker du lokalisera Leon? Alltså okej, om jag är vid barackerna och så. Ja. Ja, men då vänder jag mig till först. Jag vet inte, blir jag insläppt på området liksom? Ja, om du uppger ditt ärende så att säga. Mm. Så blir ja, men visst. Ja, men jag berättar för vakterna vid porten eller ingången. Att jag helt enkelt ämnar att söka upp Leon. Mm. Ja, Leon. Ja, den stollen. Ja, han håller på och binder om Fagds
finger här. Det verkar som att han har krossat handen eller någonting. Jag vet inte, han är ganska full fortfarande. Men ja. Så om du ber dig däråt. Och sen, du ser där de håller på där i stallen. Om du går bakom där så har du en litet område där vi brukar ta hand om de skadade vakterna. Så ja, jag har inte tid med dig mer nu. Ja, men då tackar jag. Tack så mycket. Och sen går jag dit. Ja, han nickar lite barsk så att ni... Ja. Ja, Leon, du håller på med det här krossade fingret. Eller om man nu ska säga. Det är ganska illa. Jag tror att du behöver faktiskt helt enkelt amputera fingret på honom. För det går inte att rädda. Kan jag göra liksom typ det sista försöket? Försöka göra någonting att rädda det. Alltså typ göra någonting svårt. Med... Ja, slå 4 tärningar mot läkekonst. Japp. Yep. Nej. Vad blev effekten? Negativt 4. Negativt 4. Men... Det enda du lyckas göra är att få dem att skrika högre än vad han redan gjorde. När du försöker att fixa till och dra rätt lite. Och det verkar som att det här fingret är helt förstört. Ja. Då får vi väl gå vidare med nästa alternativ då. Ja, precis. Du hör hur en man skriker i otroliga smärtor runt hörnet när du promenerar. Då stannar jag upp och väntar. Jag skickar ut lite order, typ folk springer och hämtar det här, typ ett varmt järn, någonting varmt, ja, sådana saker, så jag kan bränna ihop det och sånt. Bränna ihop det, säger han, och nej. Simmar. Okej, okay, det kanske inte behövs vattenstående i alla fall idag. Ja. Väldigt dåligt chockslag för stackars vakter. Jag konstaterar liksom, ja, då behöver vi inte slösa något smärtstillande. Nej. Smärtstillande? Så, du menar sprit? Ja. Men i alla fall, den här vakten här, han svimmar omkull och ramlar av den här stolen som han har suttit på, den lilla pannen. Jag försöker fånga upp honom så han inte ska ramla i marken liksom. Jag antar att jag är van vid att folk kan svimma, så jag är beredd för sånt. Men ja, jag kan ju slå något vettigt. Slå mot styrka, för det är en ganska fet vakt. Se om du orkar hålla emot eller om du dras ner i fallet. 3. Slå 3 tärningar, bara normalt svårt. Nej, jag lyckas. 1 positivt. 1 positivt. Ja, han håller på att slå i marken, men du får in armen och sen stödjer upp med båda och drar tillbaka honom. Men han är ganska tung, så nu står du liksom med honom såhär. Jo, men jag antar att det finns en brits eller någonting sånt i närheten, eftersom detta är det här vi brukar vara att handla om de skadade. Så här, ja, liksom. Det finns en brits som står lutad mot väggen 2 meter ifrån dig. Så du sitter här och kramar den här mannen. Jag typ pekar på någon i närheten. Fäll ner den där. Hur långt ifrån är jag? Alltså, det är bara runt hörnet. Han har ju slutat skrika nu, så du har nog börjat gått igen. Så du ja, ser men, nog, när du kommer så ser du att han... Ja. Vänta, men då knackar jag på. Ursäkta, Leon? Ja, kan du ta den där britsen och komma hit så jag får lägga ifrån mig den här tjockisen? Alltså, jag har inte ens tittat runt hörnet, utan jag står fortfarande bakom. Du hör min röst. Ja, jag kom lite, typ. Är det oblodigt att komma nu? Ja, för tillfället. Till dig. Okej, ja, men då kikar jag försiktigt runt hörnet. Ja, jag bara står där och liksom bara håller igen en avsvimmad vakt. Oj! Jag behöver den där sängen. Vi kan lägga ner honom. Nej, han har bara svimmat. Ja, genast. Jag så här skyndar mig till väggen och se om jag kan fälla upp den. Jo, jag lägger ner honom där då så jag ska slippa hålla i honom. Och sen hjälper jag honom att lägga vakten där. Ja, ni procklar lite med den här vakten. Och han är ganska tung, fast han inte är så lång. Han är ganska tjock, men han är inte så lång. Men han är otymplig att hålla på med. Så till slut så får ni upp honom efter mycket om och men då. Så får ni honom på plats. Ja. Mm. Du sa någonting om oblod. Är han död? Nej, han har svimmat. Ja, okej. Han blev lite chockad när han fick reda på att hans finger inte mår så bra och måste amputeras. Så... Ja, fint. Jag ser till att inte titta på hans händer. Jag skulle behöva fixa det här. Det finns kanske lite frukost kvar där inne ifall du är intresserad. Nej, tack. Du får gärna hjälpa till. Oh. Ja, men jag sätter mig här bredvid
säg till när du är klar. Jag gör alla nödvändiga förberedelser och gör det så som det ska göras så bra som möjligt, helt enkelt. Slå vad heter det, två tärningar mot läkekonst. Nu är han avsvimmad och han sprattlar inte, utan han ligger ganska bra. Perfekt lyckat slag. Ja, men, nej, inte perfekt. Vill ha effekt. Jag har effekt. Ja, effekten kan jag ta bara för att se för skojs skull. För då är det 8 positivt. Positiv 8. Du är så snabb och smidig med vad du har, alltså du har amputerat förut, så han mister faktiskt inte speciellt mycket blod runt omkring sig, utan du lyckas skära av det och du har bundit ordentligt så du inte ska blöda så mycket, och så bränner du igen såret efter att du har amputerat av det här fingret då. Och det blir väldigt lite blod faktiskt. Ja. Det här mot vad det kan bli, så att säga. Ja. Jag kollar bara, Issy bara tar sig start, kolla så han mår bra och så bla bla bla. Så att ja, han mår alldeles utmärkt för att ha fått fingerskrossat. Ja, jag tvättar av händerna och vänder mig mot Essie och syns med en halvblodig tar sig henne. Så, då är jag klar här. Ja, han är färdig nu, Dessius. Ja, jag går runt här lite ändå och så, försöker ignorera vakten som liksom ligger där. Jag antar att det är andra vakter runt omkring, men... Hej! Ja, alltså bara ignorera han som ligger där, liksom. För att jag inte vill se. Ja. I vilket fall... Så... jag skulle behöva prata ostört med dig, säger jag lite tyst. Okej, okay, känner jag till någon plats här som man kan prata ostört? Något man kan stänga igen på törn som det inte är några vakter... Du skulle kunna gå till stallet och köra ut stallpojken och prata ostört där. Om du ger honom ett kopparmynt så försvinner han på obestämd tid. Det är ungefär så man får sköta när man bor bland massa andra människor, så får man muta sig till lite egen tid. Vi gör det. Hur många silver var ett koppar? 5 koppar är 1 silver. Okay. Nej, 10 koppar är 1 silver. Yeah. Så du slänger till den här stallpojken som förstår hinten och försvinner därifrån. Så nu är ni helt ostörda förutom ett par hästar som står och för lite liv och trampar lite. Så, vad kan jag hjälpa dig med? Har du hört om allt tumult som har hänt de senaste dagarna? Tumult? Jag hörde från några andra vakter jag råkat passera att du hade utsatts för mordförsök, var det va? Ja, efter det där mordet så gick vi hem till Darcius, eller inte Darcius, Udist, och planerade vad vi skulle göra helt enkelt. Och vi bestämde oss för att vi skulle söka upp den här personens föräldrar, och sen så öppnade vi dörren och så kom det ett armbåtspil och satte sig i dörrkarmen. Oh. Precis ovanför hans axel. Mm. Som tur var det inte jag som gick där. Eftersom jag inte har gått längre. Jag sa ju att jag inte ville blanda mig i sånt här. Nej. Sen så gick vi bort och hittade var han bodde ungefär. Så var vi på väg dit, så kom den här personen igen då, som jag hade jagat en stund, så jag visste vem det var. Och försökte köra över oss med häst och vagn. Otroligt ohyfsat. Och ja, han kraschar. Jag går inte in på detaljer liksom. Och sen skällde han ut oss för att vi attackerat en jagisk tjänsteman. Och så har vi fått reda på att denna personen då som har försökt mörda oss 2 gånger är en jagisk tjänsteman som heter Regar. Så jag misstänker att det är han som mördade den andra också. Så en tjänsteman har försökt mörda er? Ja. Samma man som då mördade Tess? Vi är ganska säkra på att det var han. Tesius var det? Tesius, ja. Just det. Så var det. Oh, vilken smörja. Och allt det här, då har du kanske inte tid att hjälpa mig. Men du skulle kanske kunna ge mig några kontakter. Vad var det? Jo, det är så här. Du vet, ibland får man ganska speciella kunder vet, när man har ett sånt etablissemang som jag har. Och de har ibland speciellt. Ja, precis. De har ibland speciella krav, och det här kan då handla om vissa
livsmedel. Och jag skulle behöva en större dos. Alltså det handlar om ganska många doser. För det är så här att han vill tappa upp ett speciellt bad. Eller jag ska tappa upp ett speciellt bad åt honom. Så jag skulle behöva veta vad du brukar kunna handla till de här ötterna du använder. Nej. I dina läkande processer och så. Nej, jag handlar dem bara hos en liten butik som säljer liksom läkemedel, tillbehör till alkemi och sådana saker. Inte alkemi, men... Jag antar att man då behöver ett tillstånd. Ja, du som vanlig person kan ju gå in och köpa liksom saker typ som fingerbunk och sånt som bara liksom är smärtstillande och inte någon liksom drogeffekt. Men för att köpa mer speciella saker så behöver man ju liksom speciella papper. Ah. Mm. Vilket du inte har uppfattat, tar jag det som. Precis, där har vi ett problem. Men du kanske kan hjälpa mig på den punkten. Jag skulle bli den stor tjänstskyldig. Jag vet inte, tusen. Jag har inte riktigt tid med det här nu när det är någon himla person som försöker mörda mig också. Jag vet inte varför han är ute efter just mig i sig, men... Kan du slå ett normalt svårt slag mot psyke? Jajamän. Vill du bara veta lyckat? Jag vill veta effekten också. Yes, då ska vi se. Då, tre. Tre. Det finns andra vägar att få tag i det här, men du känner inga alver. Så du kanske vill fråga honom om han känner några alver istället. Och på så sätt kanske komma vidare. Mm. Då gör jag det. Mm. För är det vanligt med alver i Daval? Ja, de är vanliga. De är inte liksom någon stor klick utav befolkningen, men Daval är huvudstaden i Jargen, så de existerar där, så det är inget konstigt att hitta en alv i Daval. Apotekare, eller vad man nu ska kalla honom, som jag känner. Precis, det är det jag vill. Jag skulle väl säga att han är en alv. Ja, precis. Men jag frågar just efter om du har känner till just några alver i samma... eller jag tycker egentligen... ja, men okej, jag gör väl det. Det känns liksom... För Decius känns det väldigt ologiskt att en alv av alla skulle göra någonting mot... Alltså för honom när han inte har papper på det. Liksom. Inte apotekaren i sig, nej. Men en alv är en alv. Känner du en alv så kan du få tag i det du behöver, så att säga. För de gillar det här liksom. Jag säger väl någonting i stil med hans kusin är ute och reser mycket, bla bla bla. Jag vet inte fan i stan just nu eller sånt liksom. Reser fram och tillbaka mellan områden och samlar upp varor åt den här apotekaren. Precis. Han är lite leverantör där, så jag tipsar dig om mellansteget i kedjan. Okej, men då ber jag... Leon, skulle du kunna visa vägen eller berätta för mig var han håller hus någonstans, så ska jag ta mig dit. Ja, han bor... När han är i stan så har han ett rum hos apotekaren, alltså på ett gästrum där helt enkelt. Jag pekar liksom på liksom ge en vägbeskrivning. Mm. Och han håller till, den här apotekaren håller till i samma område som ditt värdshus ligger i, så att säga. Ja, jättesmidigt. Så du vet vilken apotekare han pratar om nu, så att säga. För det finns ju ganska många olika apotekare i Daval. Okej, men apotekaren var inte en alv, utan det jo, var... Jo, apotekaren var en alv, och hans kusin var också en alv, logiskt sett. Och den alven är han som ser till som försörjer apotekaren med sina varor, och kanske de lite mer speciella varorna som är svårare att få tag i här. Mm. Ja, men okej. Då tackar jag och bockar, och sen går jag väl. Då önskar jag väl dig lycka till. Mer, okej. Att du inte... skiljs från denna värld genom en ny ambostskäkta som kommer träffa den här gången.
Men erbjudandet kvarstår om jag kan göra någonting för dig. Och jag säger det här så att det ska stanna mellan oss två. Det finns mer i mina färdigheter än att bara laga mat. Hej, hej. Så går han igen. Ja. Och, jag ber mig tillbaka till där jag var innan. Ja, precis. Du går upp knackar till vakterna. Knackar till sandpojken liksom bara. Ja. Precis. Men så här utspelar sig då, så har du varit ute och promenerat med vakten och du har faktiskt kommit fram då till vart den här lega då ska uppehålla sig. Vad vill du göra? Vill du knacka på dörren eller vill du bara öppna den eller vad vill du göra? Är det hans hem som jag har kommit fram till? Du har kommit fram till hans, vad ska man säga, kontor eller där han sägs arbeta. Jag knackar på. Jo, det öppnar en ganska lång och smal man. Han är i 60-årsåldern och ser ganska fisförnäm ut. God dag, min gode man. Är det du som är lega? Ja, det är jag. Så är han lite trött och så vänder han ryggen till dig. Han lämnar dörren öppen men han börjar gå mot sitt skrivbord igen. Mot sitt skrivbord. Det är bara en liten byggnad där det finns ett kontor och så finns det en liten, vad ska man säga, en öppen spis där han verkar kunna värma lite mat ungefär. Det är ungefär det som finns. Och sen är det mest ett skrivbord och lite böcker och papper. En ganska väldig oordning för att vara kejsardömet, så att säga. Det brukar vara känt för att vara väldigt, väldigt petiga med vad de har sina grejer och så. Intressant. Jag stiger in. Ja. Vakten är det. Han får lämna det utanför. Inga vapen här inne. Okay. Du hörde honom. Vad var det min vakt hette nu igen? Diego. Diego. Du hörde honom, Diego. Ja, säger han och ställer sig utanför. Ja, jag finns här utanför om det är någonting. Det är bara att ropa. Tack så mycket. Så, det här kontoret är ett litet kryp in. Det ser inte så officiellt ut som du hade förväntat dig, utan det ser ganska sunkigt ut och ganska rörigt mot vad du är känd med de här typen av människor. Vad är det för slags kvarter jag befinner mig i förresten? Du befinner dig i ett ganska fint kvarter, men när du kommer innanför så ser det mer ut som att du skulle vara i medelklassen. För det är väldigt stökigt och rörigt och det verkar inte som att han bryr sig om att städa upp så mycket efter sig. Det är smutsiga grejer överallt. Inte just på skrivbordet då, utan där är det enda du kan se någon form av ordning i. Okej. Jag har förmågan känsligt luktsinne. Jag skulle vilja slå för den för att se om jag noterar någonting intressant eller märkligt eller... Gör så. Slå och meddela effekten. 3T6. Ja. Plus 6. Positiv 6 alltså. Ja. Du känner att det luktar någonting bekant här. Och vid närmare eftertanke så luktar det svarta draken. Ja, just det. Det var den där snapsen som kom upp. Ja, den här väldigt starka snapsen. Så du kanske blir lite illamående med tanke på hur det gick sist när du försökte dricka det här. Ja, okej. Okay. Så han är alkoholiserad. Det är min slutsats. Ja, din slutsats. Ja, min rollspersons slutsats också. Ja, jag säger det. Kan jag slå mig ner? Ja, absolut. Om du hittar någonstans att sitta, säger han. Det ligger papper och grejer överallt i sakerna. Så om du lyfter på lite böcker och papper så kan du slå dig ner i en stol. Jag gör så. Ja. Jag går till hans skrivbord och sätter mig där framför. Ja. Och vad kan jag assistera dig med?
Jo, jag har några dokument här som jag skulle, att du, skulle vilja att du slänger ett öga på. Så lägger jag fram kontraktet, alltså kontraktet för, på egendomen. Ja. Yeah. Alltså, jo. Framför mig så har jag ett kontrakt angående försäljning av ett stycke egendom till georgiska staten värd 5000 silver med er underskrift. Ja, det här verkar ju sannolikt vara se gård utanför Daval. Så det här är inte min underskrift. Definitivt inte min underskrift. Visst, den är väldigt lik, men det här är ingenting jag har skrivit, säger han. Det måste vara någon falsk myntare av något slag. Jag förstår. Kan du ta fram några dokument som styrker detta, bara så att jag kan få själv jämföra? Han visar upp ett dokument som han precis signerat. Han sitter och skriver medan ni pratar. Han verkar vara väldigt intelligent, men han verkar vara sliten. Väldigt gammal man för att vara på den här tiden, så att säga. Du skulle uppskatta honom till 60-årsåldern. Du vet inte hur gammal han är. Men han verkar väldigt intelligent och han för sig själv på ett bra sätt, så att säga. Och jag säger att det är att, och nu ser jag att underskriften är förfalskad. Ska man slå mot det egentligen? Det kan man ju inte slå mot, alltså så. Nej, men jag menar, får väl lita på honom eller inte lita på honom, eller? Precis, alltså bilda en uppfattning vad jag tänker. Det finns väl ingenting. Nej, du. Ja, du kanske, han kanske kan, om jag får så här, han kanske högst kan känna efter om den andra ljuger eller inte. Ja, precis. Och han verkar genuin med vad han säger. Han verkar inte ha någon anledning att ljuga för dig, så att säga. Okej. Men han reagerar inte direkt signifikant över att presenteras ett ex av sin egen förfalskade underskrift. Han verkar inte utstråla så mycket energi eller känslor överhuvudtaget, utan han är ganska stilla och bara arbetar medan han pratar med dig. Okej. Ja, jag förstår. Jag har dessutom ett kvitto här på 2500 av de silver från det här kontraktet talar om. Det är till en man vid namn Theseus. Den här mannen blev mördad igår. Ja, den här stollen som blev mördad igår, ja. Jag hade hört alltihop om. Okej. Okay. Ja, för det första så betalar georgiska kejsardömet alltid sina skulder direkt om de någonsin skulle dra på sig någonting. Att dela upp en betalning på det här sättet, det verkar inte vara korrekt. Har du några kopior på det här så skulle vi kunna diskutera, eller om jag skulle kunna få ta hit min notarie som kan kopiera det här så jag kan föra det vidare till min instans, så att säga. Det vore trevligt om ni kunde ta kopior på dessa. Ja. Skulle du kunna återkomma? Ja. Efter lunch så ska jag ha en notarie här, så ska vi se till att få. Jag kommer göra en liten notis av det här och så tar vi hit en notarie, så får jag kopior, så ska jag försöka driva det här så långt min tid räcker, säger han och fortsätter skriva. Ni verkar inte särskilt brydd över att någon utnyttjar er förfalskade signatur. Så mycket falskmyntare som jag stött på under min karriär, det vill du inte veta. Men det är självklart allvarligt när den georgiska kejsardömet utnyttjas för att lura av stackars människor, sitt land och sina pengar. Men det är inte så mycket jag kan göra. Det är jag bara en kugge i systemet som har lyckats bättre än andra. Jag förstår. Vad är klockan förresten? Det är tidig förmiddag fortfarande. Tidig förmiddag, så jag har en del tid att slå ihjäl innan det är dags. Slå mot hör.
vad heter det? Hörsel. Hörsel, ja. OB3TFX. Yes. Nej, slå 4 faktiskt. Oh, 4. Minus 2. Okej. Okay. Ja, ja, var det något mer jag kunde assistera dig med? Säger han. Annars så får jag be dig att gå nu. Jag har mycket arbete. Men jag lovar att ta hit en notarie så ska vi ta kopior och försöka lösa det här så gott det går. Nej, det var inget mer. Tack så mycket för att ni tog er tid. Ja. Och så tar jag dokumenten, reser mig och går. Ja. Du försöker öppna dörren, men den verkar vara låst eller på något sätt. Vill du trycka hårt eller vill du, vad vill du göra? Jag säger, ursäkta, men dörren verkar vara låst. Det är inte möjligt. Dörren, nyckeln sitter där i. Okej, okay, jag försöker låsa upp den nyckeln. Ja, nej, den verkar vara upplåst. Vill du försöka trycka på dörren hårt, eller? Så den är jag prövar att liksom låsa och låsa upp, men och den sitter fortfarande. Sitter fortfarande. Det måste i så fall vara att någonting är trögt. Jag prövar att trycka hårt. Dörren går upp efter lite försök och du hör någonting skramlar framför dörren. Det verkar vara Diego som antingen är medvetslös eller död. Vill du undersöka? Jag. Ja. Hur undersöker du det här? Har jag tryckt upp dörren helt? Ja, du liksom trycker upp dörren lite så hör du skramlar och så kommer du ut i alla fall. Och där ser du Diego ligga. Du ser inget blod omkring dig. Jag typ rycker hans axel. Han reagerar inte i alla fall, men det ser inget blod eller någonting. Vet jag hur man tar pulsen? Eller på något vis kollar om någon är vid liv? Slå 5 T6 mot bildning. Om du inte har någon typ av läkekonst. Det har jag. Jag har läkekonst 10. Ah, då tycker jag du slår 4 T6 mot... Eller ja, okej. Okay, du kan faktiskt få slå 3 T6. Egentligen, så att liksom märka om någon är död bör inte vara... Nej, du frågade efter pulsen och det är ganska mycket anatomi att veta vad pulsen är om du inte är en utbildad läkare, så att säga. Jag tar pulsen, så kör vi på det. Ja, då får du slå 4. Vill du bara se om man andas så kan du få slå 3. Vi börjar med pulsen. Mm, okej. Okay. Slå 4. Mm. Minus 4. Minus 4. Nej, just det. Minus 4. Ja. Det verkar inte vara någon puls överhuvudtaget. Men det kanske är så att rustningen sitter i vägen så du inte kommer... Alltså den här lilla lädergrejen. Att du kanske inte kommer åt där du försöker ta pulsen. Okej. Okay. Du vill kolla om man andas. Ja. Han verkar andas lite granna. Vad du kan avgöra, men du kan inte fastställa om han faktiskt andas, men det verkar vara så. Vad vill du göra nu? Finns det något folk runt omkring mig? Ja, det börjar samlas lite människor medan du försöker liksom ruska på honom och de börjar fråga, vad har du gjort? Har du mördat en statsvakt? Det här är min lejda vakt som följer med mig som personskydd. Han verkar andas lätt. Ja. Okej. Okay. Ja, jag ropar på statsvakten. Vad? Kom hit. Det är någon som har blivit mördad i de fina områdena. Det är någon som säger att det är hans egna vakt, men han ser inte ut som så. Den här vakten är ju fortfarande klädd i
statsvaktskläder då, eftersom att han blev skickad av den här korrupta kaptenen direkt hem till dig. Mm. Så att säga. Så han hade inte tid att skifta undan någonting. Så han ser fortfarande ut som en statsvakt, så att säga. Och nu börjar det bli tumult på gatorna här. Folk börjar röra sig, det börjar samlas. Det står nog säkert en 30-40 personer runt och tittar på den. Och du ser hur folk knuffas och så ser du hur folk blir undanknuffade. Undan! Flytta på er när jag använder svärdet på er. Fan! Svär! Kanske blir fler lik på den här gatan om ni inte flyttar på er. Fan! Och säger han. Och så svär han lite. Och så, ja, vad har hänt här då? Säger han till dig. Ja, vem är du? Har du några papper? Jag behöver papper, säger han. Då ska vi se här. Jag har bara med mig... Eller bär med sig någon slags identitetspapper. Jag skulle nog säga, eftersom att du är en typ, den typen och kommer med anklaganden mot den jergiska kisadummet, så har du nog tagit med dig papper. Du har nog förväntat dig att det kanske blir problem och att du anklagar. Förstår du vad jag menar? Ja, så jag har någon slags papper. Ja, någon form av... Oh, jaha... Min namn är Iris, jag är lagkännare dvärg. Jag är här på diverse ärenden, och det verkar som att min vakt har blivit anfallen. Mm-hmm. Har blivit överfallen, medan jag var inne och gjorde affärer. Jaså, vad har du gjort för affärer? Inte ingående då, men vem har du gjort affärer med, så att säga? Är det någon... Lega som har sitt kontor precis här inne. Lega, den gamla alkoholisten. Vad skulle vi göra med honom? Det var angående en egendomsförsäljning. Egendomsförsäljning? Håller han på med det nu? Ja, han kanske har blivit nedgraderad, vem vet. Ja. Okej, ja. Han verkar andas svagt. Ska jag se här. Ser han andas. Jaha. Mm. Han ruskar lite på honom. Ja, han är ju i alla fall livlös. Så ja. Ska se vad som blir av det. Han är död, säger statsvakten. Aj då. jag vänder mig mot folkmassan och frågar, var det någon som såg något? Han har stått här utanför ett tag. Du ser hur majoriteten av folket vänder sig ifrån dig. Och börjar gå därifrån. Det verkar inte som att någon har velat se någonting och blir indragen i det här. Men det ser inte ut som att du skulle ha attackerat honom, för att då skulle du nå flytt från platsen. Men... Faktum är att jag tror att detta är ett angrepp som är indirekt riktat mot mig. Jag är nämligen, anledningen till att jag anställde honom är nämligen för att jag har varit orolig för mitt liv. Och det verkar som att min oro var i allra högsta grad befogad. Ja, han är klädd som en statsvakt här och så rotar han lite och... Ja, vad är det här för något papper? En order om att han ska vakta Uris en vecka, betalning 8 silvermynt. Okej. Okay. Lite kul. Men jag tycker vi tar en paus där i alla fall. Att han har undersökt kroppen och du är i alla fall nu friad för att din historia håller ihop, så att säga. Så bra läge att pausa här.